見てみ、ないない Ska du kolla med på ryggen? Jag hette här borta, för den har du tagit. Är det inte någon hette där nu? Nej. Den är borta vet. Och det är den vi stod. Ja, den är borta. Hej. Så pen. Oh, ja. Hei. Du så kosete i dag? Skal vi gå og legge oss, det du sier? Skal vi legge oss? Skal vi legge oss her, Sean? Mikkel? Mikkel? Nei. Det är inte rart i skolan när jag blir ödelagt. Du kan ikke legge deg ikke rett opp på meg, Mikkel. Vær så snill. Nei, gumpe. Åh, så fint. Det er så fint.